högerbog. Bra. Bara titta upp. Ja, det är bra. Mjukna vänster hand nu lite. Och driv med vänster till. Rätt så. Krama lätta. Ja, jättebra. Och mjukna i vänster. Dit och beröm. Och så kommer det in på volten här nere. Var den god? Bra. Och så fattar du vänster galopp. Nästan lika stor som dig gör. Ja. Jo, jag tycker det. Jag tror nästan den är större. Hur gammal är du? 2. Bra. Ja. Ja, då, rätt så. Då ber du där på volten och så gör du så på öppna delen av volten, lägger du en volt i volten. Var den bra? Ska du dricka lite saft också? Så inte... Vill du ha saft, Theo? Vill du ha saft? Nej. Bara. Ska du inte ha någon? Bara. Ska du ha? Håll på ytter. Ja, där. Passa lite där. Håll om lite med ytterskänken så ni inte sladdar iväg där. Ja. Och så runda formen. Bra, krama lätta. Ja, rätt så. Och sist. Rampa ner till vänster. Så lägger du en volt igen på öppna delen av volten. Och rätt, krama lätta. Dit. Passa högersidan. Ja, riktigt. Och trampa ner till vänster. Är bra. Rätt så. Titta vad fin hon blir där. Håll på yttersidan. Ja. Har en volt igen på öppna delen. Ja. Håll på ytter. Ja, mycket bra. Jättebra, Jonna. Då var det följa fyrkanten här.